Ja, vad fan, han frilansar. Jag springer upp till sidan av huset där. Ja, jag tar fram sidan. Jag ser ingen i huset i den här fönstren i alla fall. Nej, inte jag heller. Jo, vänta. Nej, det är moral. Jo, jag ser den. Nej, det är Morales. Det är Morales. Ja, det är han som tyckte att jag ska säkra huset själv. Verkligen. Nu ser jag jävligt lugnt ut. Och så står en bil utanför, så jag är inte säker. Nej, jag tror att det finns ett folk där inne. Mm-hmm. Jag vet inte riktigt hur vi ska... Det, på vänster sida tror jag att det är en riktigt bra vinkel. Mm. Men vi gör så här då. Vi kan skicka fram våra gubbar och fram så flankerar vi vänster. Japp. Assault! Grid 2, 1. November, X-ray. Kör lite blixtlås med det. Yankee, 7. Affirmative. Jag kör blixtlås med dig en gång till. Ja, klar. Så, klar. Nu kör vi också då. Ja. Har du en rygg? Ta vänster om stenarna. Ja. Har du min rygg? Jaha. Japp. Ja, jag har din rygg då. Så, sprid ut dig lite. Ja. Kommer upp mitt på kortsidan. Det är ingen i fönstret. Jag ser ingen i det här fönstret. Två stycken. Kommer ut genom dörren här. Contact, rifleman, 0 meters, northeast. Hur ser det ut? Döda två. Okay. Säkra huset. Oh, helvete! Vad fan gör de? Ah, jag är inne i huset, för fan! Ut! Det var för långt moralen också, fan. Inga granater. Go, go, go! Room clear. Man undrar hur många skott i huvudet de klarar. Jag är alltså fortfarande. Alltså vad fan, jag tömde magasin i huvudet på honom. Okej. Okay. Nu dog han, tror jag. Ja, vad bra. Så. Och Morales, inga granater när vi är i huset, tack. Tror jag. Kontakt rakt fram. Uppfattat, fyrhjälvning. Fan, jag är nere. Är du nere? Ja, fast jag ropar på medic här nu. Han kommer nu. Täck mitt äs bara. Men vad fan, så laddar jag smalen. Ja. Okej, okay, kontakt rakt fram vid handen. Vi är i tältet. Det är tältet. Vilket jävla tält. Ja, ah, det är tältet. Ja, ah, det var inget. Största du ser, du. En nere. Ja, ah, fy fan vad hette. Ja. Ah. Nej, jag dog. Okej. Okay. Klart bakåt, skott kommer! Eld! Jag vet, därför jag en till där. Ah! Granat! Ah! Vad fan? Vad fan skjuter de med? Lite till små. Då måste han gälla APC där nere, Johan. Target support gunner is eliminated. Akta, akta, akta. Aj, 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 jag springer, jag springer. Vart är det, vart är det, vart är det? Woho! Hjälp! Vart är den då? Jag vet inte. Det är också en jävla granatspruta, jag har ingen aning. Ah, de är uppe på berget. Jävla bögröv. Åh, oh, du träffar. Bögröv. Ja. Snikebas. Det kommer en helikopter, Johan. Va? Var då? Här. Ah! 300 meter. Två.
Johan! Kill it with fire! Yay! De flyr! Nej! Jag kommer... Nej!